förutsättning för en fungerande civil kärnkraft idag och imorgon är en försäkran om att den inte missbrukas i syfte att istället framställa kärnvapen. I de här sammanhangen brukar man prata om icke-spridning och om kärnämneskontroll. Icke-spridning handlar om att förhindra eller kanske begränsa spridningen av nukleära tekniker och material i syfte att producera kärnvapen. Kärnämneskontroll är det system av aktiviteter som syftar till att säkerställa att stater som har skrivit under avtal om icke-spridning faktiskt också lever upp till de avtalen. För att förstå hur kärnämneskontrollen har vuxit fram, då måste vi gå tillbaka i tiden till när kärnvapen framställdes. 1942 hände någonting väldigt viktigt. Den första mänskligt konstruerade reaktorn, CP1 eller Chicago Pile 1, gick kritisk. Den fanns i Chicago som namnet antyder och ni kan se en teckning av den här. Reaktorn ingick i det som kallas Manhattan-projektet och det var ett forskningsprojekt som syftade till att ta fram kärnvapen under andra världskriget. Bara 3 år efter detta, 1945, närmare bestämt den 6 augusti, så detonerade första kärnvapnet i världen. Det var över Hiroshima och 3 dagar senare detonerade nästa över Nagasaki. Därefter inträdde det som man kallar policy of denial. Det är en slags idé om att hemlighetsstämpla hela kärnteknikområdet i syfte att det skulle vara avskräckande nog så att länder inte skulle kunna eller ha möjlighet att framställa kärnvapen. Trots detta fortsatte forskningen inom kärnteknik och 1951 kunde reaktorn EBR-1, Experimental Breeder Reactor 1, producera tillräckligt mycket elektricitet för 4 glödlampor. Med tiden insåg man att policy of denial kanske inte var så effektiv för att hindra spridningen av kärnvapen. 1953 föreslog den dåvarande presidenten Dwight Eisenhower någonting som kom att kallas Atoms for Peace. Det var tvärt emot den förra policyn, en tanke om att de länder som kunde kontrollera kärnklyvning skulle dela med sig av sin kunskap till andra länder. Och på så vis skulle man kunna öppna upp för forskning och verksamhet inom till exempel kärnkraft istället. 1957 så bildades IAEA. Syftet med den organisationen det var att främja samarbete inom fredlig kärnteknik och kärnkraft, att säkerställa att driften var säker, men också att utföra kärnämneskontroll. 1 år senare bildades Euratom och ungefär 10 år efter det så öppnade icke-spridningsfördraget NPT för signaturer. Kärnämneskontrollens syfte det är att upptäcka eventuell avledning av så kallade signifikanta kvantiteter av kärnämne från den civila och fredliga kärnkraften för produktion av kärnvapen, men också för att avskräcka från det. De här signifikanta kvantiteterna som man pratar om, det är någonting som IAEA har definierat, det internationella atomenergiorganet. Mängderna är väldefinierade för olika ämnen och för plutonium så gäller 8 kilo, för höganrikat uran gäller 25 kilo och för låganrikat uran gäller 75 kilo. Vad är det då som gör en signifikant kvantitet så intressant? Jo, man kan säga att det är en mängd av ett material med vilka man inte kan utesluta att en kärnladdning kan tillverkas. Och kärnladdningar de innehåller kritiska massor. En kritisk massa av ett fissilt material, det är den mängden av materialet som gör att kedjeklyvningen kan bli självgående. I tabellen som ni ser här kan ni se signifikanta kvantiteter och kritiska massor i 4 olika fall. De signifikanta kvantiteterna är som jag sa nyss 8 kilo eller 25 kilo. Den kritiska massan däremot, den beror på flera olika saker. Bland annat på isotopsammansättning, geometri och konfiguration. Den signifikanta kvantiteten i varje fall ligger någonstans mellan den minsta uppskattningen av den kritiska massan och den största uppskattningen. I ett fissionsvapen så består den kritiska massan av ett fissilt material, vanligen uran-235 eller plutonium-239. I den lite enklare modellen av ett fissionsvapen, som vi kan kalla kanonmodellen, så har man 2 stycken underkritiska massor. Och så länge de är separerade händer ingenting. Det är när de förs ihop som det börjar hända någonting. Och den här ihopfösningen den sker med hjälp av vanliga sprängmedel.
När delarna förs ihop så bildas en så stor mängd av materialet att man når den kritiska massan och vapnet exploderar. I den mer avancerade modellen, kompressionsmodellen, så har man istället en kärna av fissilt material. Med hjälp av sprängmedel så kan man öka densiteten på den här kärnan så pass mycket att man når den här kritiska massan. Hur ser då kopplingen mellan kärnkraft och kärnvapen ut, kan man fråga sig. Jag skulle vilja vända på det. Kopplingen är snarare från kärnvapen till kärnkraft. Om ni kommer ihåg historien så hade vi först kärnvapen och långt därefter kärnkraft. Kopplingen i sak, den ligger i att en del av de isotoper, till exempel uran-233, uran-235, plutonium-239 och plutonium-241, kan användas i kärnladdningar. Men samtidigt så förekommer de här materialen i den civila cykeln. I det civila fallet så använder man låganrikat uran. Det betyder att mängden uran-235 är mindre än 5%. Plutonium-239 och plutonium-241 finns inte från början i kärnbränslet men skapas under drift, dock tillsammans med tunga andra plutoniumisotoper. Uran-233, det kommer om man använder torium som bränsle istället för uran. I militära sammanhang, då räcker det inte att ha låganrikat uran. Istället för en nivå av 5% behöver man komma upp till omkring 90%. Och när det gäller plutonium, då vill man att plutonium-239 ska förekomma så rent och så isolerat som möjligt. Man vill inte alls ha plutonium-240 eftersom det kan göra det väldigt svårt att montera ihop det här vapnet eller att kontrollera det. I plutonium som kommer från använt kärnbränsle, då har man mer än 19% plutonium-240 och det är alldeles för mycket. I vapenplutonium har man istället mindre än 8%. Icke-spridningsavtalet NPT, det är ett viktigt avtal som reglerar icke-spridning, kärnvapen och nedrustning. Avtalet öppnade 1968 för olika länder att skriva under, men trädde i kraft först 2 år senare, 1970. Idag har 191 olika länder skrivit under avtalet. Avtalet skiljer mellan stater som hade provsprängt kärnvapen innan 1968, när avtalet öppnade för underskrifter, och de som inte hade gjort det. De länder som hade utfört provsprängningar vid den tiden kallas kärnvapenstater, och där finns USA, Ryssland, Kina, Storbritannien och Frankrike. Icke-kärnvapenstater, det definieras helt enkelt som alla andra länder. Icke-spridningsavtalet handlar i princip om 3 olika områden. Man vill stoppa spridningen av kärnvapen, man vill främja samarbete inom kärnkraft, men man vill också att länder som har skrivit under avtalet ska verka för nedrustning. Avtalet kan också sägas lägga grunden för den moderna kärnämneskontrollen. Men för att man ska kunna implementera den, då måste de här länderna som inte har kärnvapen också signera ett så kallat CSA-avtal. CSA, det står för Comprehensive Safeguards Agreement och är alltså ett avtal som skrivs under av stater som saknar kärnvapen och som har skrivit under NPT. De 5 kärnvapenländerna kan istället välja att skriva under ett frivilligt avtal, medan länder som inte har skrivit under NPT istället får träffa så kallade Item Specific Safeguards Agreement. Till vart och ett av de här 3 avtalen kan man också lägga till ett tilläggsprotokoll. Det ger det internationella atomenergiorganet IAEA utökade befogenheter och framförallt tillgång till material och anläggningar som inte ingår i den första versionen av avtalet. Utöver de här avtalen kan man också ha andra avtal. Till exempel finns det avtal som reglerar helt kärnvapenfria zoner i världen eller som reglerar provsprängningar. För oss i Europa har vi också Euratom-fördraget. Det fördraget reglerar många saker som rör kärnkraft, men även kärnämneskontroll. Vad är det då som ingår i kärnämneskontrollen? Jo, det är hela kärnbränslecykeln som ni kan se här i figuren. Och kärnbränslecykeln, det beskriver kärnbränslets väg från vagga till grav, så att säga. Vilka är det då som utför kärnämneskontrollen? Jo, i Sverige då kan vi säga att vi har 3 stycken olika parter. På den globala nivån då har vi internationella atomenergiorganet IAEA. På den europeiska nivån har vi Euratom.
Och på den nationella nivån har vi Strålsäkerhetsmyndigheten, SSM. När det utförs inspektioner kan det hända att alla de här 3 parterna är med. Men alla är ansvariga för att göra sina egna mätningar och dra sina egna fristående slutsatser. Och egentligen så kan det hända att alla 3 kommer till olika slutsatser. Hur går det till i praktiken då? Den här bilden förklarar att operatörerna, det vill säga kärnkraftverken, de ger information till den myndighet som finns i landet, i det här fallet Sverige, om vad de har för material och vilka processer de ägnar sig åt. Myndigheten verifierar den här informationen. Samtidigt så skickar de information till IAEA om vilka aktiviteter som finns inom landets gränser. IAEA verifierar den här informationen och drar sedan en slutsats om huruvida landet i fråga lever upp till de förväntningar och åtaganden som finns. Därefter meddelar IAEA sin slutsats till landets myndighet. Vad är det då som ingår i kärnämneskontrollen? Jo, grunden är bokföring. Och då handlar det om bokföring av material. Alla operatörer, till exempel kärnkraftverken, de är skyldiga att lista allt sitt innehav av kärnämne. Det betyder att de ska lista hur mycket de har, var det finns, vart det flyttas, om det importeras eller exporteras. Allt ska loggas. I de kärntekniska anläggningarna så använder man sig av det som brukar kallas tillträdesbegränsning och övervakning. Till exempel kan det handla om kameraövervakning eller annan stationär övervakning. Men det kan också innefatta till exempel portmonitorer, sigill eller till och med satellitövervakning. Det kan ni se exempel av här i figuren. När en inspektör kommer till en anläggning så genomför de det som man brukar kalla materialverifiering. Det betyder att inspektörerna undersöker mjukvara, hårdvara, utrustning och data. De letar också nu för tiden efter frånvaro av otillåtna aktiviteter. Dessutom så undersöker de materialförflyttningar. Det betyder att de inventerar material, de räknar det, de mäter det. Det gör de i syfte att kunna säga någonting om både vilket material som finns där, hur mycket som finns där och vilka egenskaper materialet har. Det finns en rad olika mättekniker som inspektörer kan använda sig av. En del av dem brukar kallas för icke-destruerande mättekniker, NDA, Non-Destructive Assay. De kan vara väldigt användbara om det är så att det man mäter på till exempel inte kan monteras isär eller lösas upp, till exempel använt kärnbränsle. Man brukar kunna dela in dem i passiva tekniker och aktiva tekniker. I fallet med de passiva teknikerna så innebär det att man mäter på någonting som skickas ut från objektet själv, typiskt sett strålning. Och det här skickas ut hela tiden. De aktiva teknikerna däremot, i det fallet då använder man en extern källa för att bestråla objektet med innan man mäter på den strålning som objektet därefter skickar ut. Därefter brukar man mäta typiskt sett på gammastrålning och på neutroner. I fallet med gammatekniker så kan man mäta upp väldefinierade och väldigt isotopspecifika energier från objektet. Och det är precis det ni kan se i figuren här. Ni kan se en rad olika smala toppar och var och en av dem hänger ihop med en specifik isotop. Neutrontekniker mäter som namnet anger just neutroner. De här neutronerna kommer i första hand från spontan eller inducerad fusion och kan säga någonting om det fissila innehållet i objektet. Som exempel kan vi prata om verifiering av använt kärnbränsle. I Sverige lagras det i vattenbassänger i en anläggning som ligger i Oskarshamn. När man verifierar kärnbränsle, då tittar man på de signaler som skickas ut från det här objektet. När inspektörerna kommer dit till anläggningen så har de en rad olika frågor som de är intresserade av att få besvarade. Till exempel, det första de vill veta är om det objektet de ser ner på botten är ett faktiskt kärnbränsle eller helt enkelt en attrapp. För att avgöra det så behöver de mäta upp strålningen som kommer från objektet. Om det är en attrapp kommer det kanske ingen strålning alls, medan om det är ett riktigt kärnbränsle så kan man se olika isotopspecifika energier som vi tittade på nyss. En inspektör kan också vilja veta till exempel om det som står på botten är intakt eller på något vis har avletts eller manipulerats.
För att kunna besvara den frågan behöver inspektören analysera mätsignalen lite noggrannare eller kanske använda ytterligare mätinstrument. En annan fråga som inspektören också kan vilja få svar på är om kärnbränslet kommer från en elproducerande reaktor. För att kunna besvara det, då behöver man titta på det som brukar kallas bränsleparametrar. Typiska bränsleparametrar är IE, BI och CT. Och de här förkortningarna står för initial anrikning, utbränning och kyltid. Den initiala anrikningen, det är det som säger någonting om hur mycket uran-235 som fanns i bränslet från början. Utbränningen däremot, den säger någonting om hur mycket energi som det här bränslet har producerat. Kyltiden, den säger någonting om hur lång tid det har gått sedan bränslet togs ut ur reaktorn. Sammanfattningsvis så hoppas jag att ni har lärt er att internationella och nationella avtal reglerar icke-spridning. Kärnämneskontrollen möjliggörs av de avtalen och är, kan man säga, en säkerhetsmekanism för att se till att den civila kärnkraften inte blir någon täckmantel för kärnvapenframställning. I Sverige har vi olika instanser och organisationer som utför verifiering och inspektioner. Det gäller IAEA, det gäller Euratom och det gäller SSM, Strålsäkerhetsmyndigheten. När de utför inspektioner så granskar de bokföring, de tittar på hur material har förflyttats och transporterats, om det har importerats och exporterats, och de har också möjlighet att mäta på material för att verifiera vad det är för något material. Det här får avsluta avsnittet om icke-spridning och kärnämneskontroll. Tack så mycket för att ni har tittat!